Hallå hörni, hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det riktigt bra och idag ser vi här och vi är inne på Xbox. Och det jag tänkte vi ska göra idag, okej, är att vi ska testa på ett nytt spel som släpptes för bara några dagar sedan. Det har fått fett bra recensioner och verkar schysst. Spelet är ute nu i så här Early Access eller Game Preview som det heter. Och det är Lightyear Frontier. Det här spelet släpptes som sagt på, det finns på Game Pass och släpptes för bara några dagar sedan. Och jag vet inte, det ser bra ut. Det är lite så här samma stil på sådana spel jag gillar. Det är lite så här, det är så här farming, det är så här, du ska bygga upp din värld, du ska ta hand om det. Det är lite tänkt typ så här, tänk så här Minecraft eller tänk typ så här Lego Fortnite, lite så här den viben. Jag vet inte, jag brukar gilla sådana spel. Så jag tänker att vi idag ska testa det och det ingår med Game Pass. Så att så här, det blir ju jätteperfekt och enkelt för oss att testa. Så jag är taggad, det ska bli kul. Och då blir det första liksom avsnittet av det, så får vi se hur det går och vad ni tycker om det. Men den här videon är då i betalt samarbete med både Xbox och Elgiganten. Och det är också för att vi har ett paket här alltså. Vi har ett paket vi ska unboxa. Jag kan säga så här, det är en kontroll. Jag beställde hem den från Elgiganten, fick den hemlevererad, alltså dagen efter. Det gick så snabbt. Och jag vet inte om ni kan se. Ja då. Okej, vi har den här alltså. Först ut alltså så här, kartonger och sånt. Det ser fräscht ut, den ser annorlunda ut. Jag gillar looken, den ser väldigt unik ut. Och vi har, oj okej. Nej, den såg ju nice ut. Den ser ju helt sjuk ut. Kolla här, ser ni? Den ser typ... Jag vet inte, det är lite weird att kolla på. Jag blir så här, vad är jag tittar på? Det är riktigt så här magi-trolleri-trickkontroll, alltså. Den ser jättenice ut. Jag vet inte, jag gillar designen på den. Som sagt, det är väldigt så här, det är väldigt unikt, det är annorlunda. Den ser ju helt sjuk ut. Eller jag vet inte, jag blir typ helt konstig i huvudet av att titta på den, alltså. Jag gillar, jag tycker det är nice. Den är clean också. Nej men så här rackar vi testa idag. Så jag är riktigt taggad på det. Jag ska bara ta och koppla upp den och koppla den till Xboxen. Det tar på riktigt 2 sekunder att göra. Så att det är så nice. För er som inte vet också, man kan ju koppla de här kontrollerna till dator. Så att om ni spelar på dator så är det här på riktigt. Alltså jag har testat allt. Jag har testat alla olika kontroller. Det här är det lättaste sättet. Om du vill spela med kontroll på dator. Xbox-kontroll. Du kopplar en trådlös, du får din dator och Bluetooth. Annars kan du bara stoppa in en sladd. Du behöver inte ladda ner massa drivrutiner och strula med sånt. Utan allt bara fixas automatiskt. Och som jag sa innan också med Game Pass, så Lightyear Frontier ingår i Game Pass, och för er som inte vet vad Game Pass är, för en 100 kr i månaden, okej, så får du tillgång till hela Game Pass-biblioteket, och det är ditt jättestort bibliotek med alltså hur många olika spel som helst. Jag har använt Game Pass sedan dagen det släpptes och har älskat det sedan dess. Så att alla de här spelen ni ser nu, det här är så här nyligen tillagda spel. Så att Lightyear Frontier är här, vi har Control, vi har en Svampbob-spel. Vi har Dead Island 2. Alltså det här spelet släpptes förra året. Vi spelade igenom hela spelet på kanalen. Jag tycker det var riktigt nice. Och så här, nu ingår det med Game Pass. Så att se om du ska gå ut och köpa Dead Island 2. Alltså så här, det kostar flera hundra spänn. Alltså det är ändå, det är ett dyrt spel liksom. Eller så får du på Game Pass. Ingår med en liksom prenumeration på 100 spänn i månaden. Och då kan du spela alla de här spelen. Så att för en 100 i månaden får du tillgång till alla de här. Det här är bara nysläppta. Sen om vi hoppar in här så har vi liksom allting. Vi har så här Forza Horizon. Vi har Hot Wheels Unleashed som kommer om några dagar. Det här är nya Hot Wheels 2. Jag har inte ens spelat det. Vi har Deathloop. Det här är något spel av min lista. Zombie Army. Vi har liksom Formel 1 2023. Vi har massa Need for Speed-spel. Så vi har Need for Speed Heat, Need for Speed Payback. Det är helt sjukt. Vi har Starfield, vi har Halo. Alltså det är så bra spel som ingår. Så att alla spelen ni ser här på listan just nu ingår i Game Pass. Så att det är helt sjukt. Och som sagt, 100 spänn i månaden. Jag tar och länkar en länk där nere till lite mer info om det. Men alltså jag vet inte, jag älskar Game Pass. Så att det är så bra. Och låt oss hoppa in. Lightyear Frontier. Jag har installerat det. Bara tryck spela så vi igång. Det är Framebreak som har gjort det här spelet också som ligger bakom det. En svensk studio. Så att det är svenska som ligger bakom. Det gillar man det då. Det är nice. Det uppskattas. Och som ni ser här. The title is pre-release software. Så att säga. Early access. Det är, vi kanske stöter på någon bugg eller någonting. Det kommer bli bättre med tiden. Okej, okay, vi kommer in i introt. Det var det här jag gillade. Det första jag såg var graffen. Graffen känns så här nice. Om ni ser typ farmen där nere. Okej, okay, start new game. Och som jag fattar, jag vet inte om ni ser den här stora mecken där. Alltså den här roboten. Det är väl typ vår companion. Jag tror den spelar en stor del i spelet. Earth's no good anymore. Some like you have taken off for the Lightyear frontier. You want a fresh start. Så övergett jorden. Det var ju deppigt. A new home. Oj, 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 vi får video. Nice. Det här är ett kraschland. Det här är Lightyear Frontier vi kraschlandar på, eller hur? Oh, spooky, det är utforska en ny alien-planet liksom. Okej, låt oss se. Vi har vår
Där är vi. Okej, okej. Vad har vi? The Meadows är vi nu. Jag gillar alltså grafiken som far. Känns lite så här mysigt. Find your mech. Mission started. Okej, så jag toppar bort vår robot. Skön, det var bra FPS. Alltså. Jag spelar på Xbox Series X. Den flyter på. Ja, jag vet inte vad det känns. Det känns jättesmooth. Det känns väldigt smooth. Okej, så att det ser klockad uppe. Vi har morgon, vi har en kompass där uppe. Vår robot mäcker där. Varför? Okej, jag ska grafik. Jag gillar det så här ljust. Nice känsla av att utforska en ny weird planet också. Okay, let's do it. Nej, men jag är taggad. Det känns bra. Det känns bra. Jag tror man kunde spela multiplayer också. Som jag quotar mig inte på det. Jag är inte helt säker, men jag tror man kunde det. Så att jag skulle kunna dra in Gabby på det här liksom. Det hade varit nice. Okej, här är TV:n pickaxe. Can break trees, stones and other material. Som jag säger, det är Minecraft-känsla. Så vi kan grab... Okej, vi kan grab eller så kan vi strike. Kan vi hacka sönder... Jag gillar det här redan alltså. Det känns bra. Okej. LT grab. Så suger upp dem i vår konstiga... Eller? Launch items at the mech to add them to the inventory. Men släpp ner dem där. Okej, så att vår mech är vårt... Vi är typ nakna utav vår mech eller? Finally, I'm getting through. That was quite the tumble you took there. Luckily, your biometrics tell me you're A-OK. But before anything else, dialect. Let's put that mech of yours back in one piece. Okej. In one piece. Hur gör vi? Attached mech engine. Attached mech arm. Det här måste vara motorn eller? Okej. Okay. Vi ska bygga ihop vår grabb igen. Hello. Okej. Mech arm. Någon som har sett en arm här. Vart ska den? Den ska ta ljus på där. Okej. Okay. Så jag vet inte hur man... Oj. Vad fult. Den här saken bara... Jag hoppar upp. Okej. Okay. Kan vi hoppa in eller hur gör vi det då? Enter. Kommer vi alltid vara i mecken eller så här kommer vi typ ändå gå runt på... Alltså vi får ju mecken med en gång. Jag antar att vi alltid kommer sitta i mecken eller hur? Vi har kilometer i timmen. Mätare där vi var då. Nej, det här känns bra. Okej. Okay. Find the irrigation tools. Find the vacuum harvest. Okej, så ska vi hitta våra verktyg. Kan vi suga upp stone? Ja, vi går bara över den. Den här. Bush. Unknown tool upgrade required. Okej, okay, vi behöver ha något. Kan vi boxa den här stenen då? Nej, vi har ingen tool. Är det där Piper som snackar med oss? Vad var det han sa? That dot up there is yours truly. Okej, okay, så att vi har den här robot-typen som är vår... Det är Piper eller som snackar med oss. Okej, okay, men hallå, vänta. Vi kunde ju hacka sten innan. Vi kan inte göra det nu, eller? Unknown tool upgrade required. Så vi kanske behöver hoppa ut av vår mech lite oftare än vad man tror då. Jag vet inte. För jag antar att sten och sånt kan vi säkert använda för att bygga vår bas. Är det här en av... Är alla de här airdropsen? Är det våra olika verktyg då? Vacuum harvester, pick up. Jadå. Vad använder den till då? Är det en dammsugare? Gathers plants and can destroy weeds. Oj, oj, oj. Det är legit en dammsugare. Men vad kan vi kan inte dammsuga upp bush. Det här då? Det här kan vi... Var kan vi dammsuga upp med den här då? Den känns inte så... Hello? Det stod det typ så här bushvatten. Kunde man dammsuga upp vatten eller? Vad är det för någonting? Polyberry? Okej, okay, vi kan dammsuga upp dem. Okej. Okay. Och vatten. Jadå! Hur mycket vatten kan vi... Ja, ah, nu ser jag, är det vattenmätare där nere? Är det fullt nu eller? Bush, unknown. Okej, okay, så de här blåa polyberry, de kunde vi suga upp alltså. Okej. Okay. Och sen så alla typ så här, för att hugga ner träd så är det unknown tool required. Okej, okay, kan vi hoppa med den här? Okej, okay, vi kan typ jetpacka. All right. Alltså jag ska chansa här, 200 IQ-gissning. Alla de här gula olika verktyg, eller hur? Visst lär det vara så? Jag vill börja bygga bas och grejer. Det känns fett mysigt. Jag såg något klipp på någon video där man kunde så här... Man hade typ ett så här fält. Och så typ åkte man över med någon sån här riktig så här skördetröska. Och riktigt så här farming simulator-känsla. Det såg nice ut alltså. Okej. Okay. Vårt nästa spike sa. Är det här för att ta träd och sånt? Det känns väl rimligt. Det har vi fått byta olika switch tool. Spike punch is used to break things. Jadå! Okej. Okay. Ah, oh, nice! Oj, new construct storage box. Camp, åh, oh, du kan bygga så campfire-grejer. Okej, okay, vi kan bygga förvaring. It's effective against stones and minerals. Saw swipe is effective against trees and plants. Så gjorde vi saw swipe. Okej. Okay. Okej, okay, så vi kan... Aha, beroende på vad vi vill göra. Ni ser, eller så kan vi slå. Jag tyckte det var typ skönare att slå, alltså. Kunde vi boxa sten också, eller hur? Ja... Ah. I got it, I got it. Okej, så kan vi plocka sten så där. Kan vi ta buskar och... Ja.
That was no small feat. Desperate times, I suppose. Okay, så Piper, vår lilla robot, blev alltså utskickad av mänskligheten för att försöka hitta liksom bobara planeter som vi kan överleva på som mänsklighet. Men jag undrar varför jorden gick under då? Oavsett, helt ärligt, alltså så här, stället vi har hittat här, rätt så bra, rätt så bra. Okej, det står här att vi kan, okej, här har vi vårt inventory wheel med våra verktyg. Så att vi har vacuum harvester för att vi ska ut och dammsuga lite grejer. Jag vet inte där vi ska dammsuga. Vi har spike saw för att vi typ så här, tar sedan lite buskar. Då plockar vi upp 2 plant fiber. Nu vill jag att vi ska build workshop shed. Fodder oven. Där kan vi koka grejer och workshop shed. Vi behöver mer trä. Får vi då buskar och sånt också? Eller var det large bush? Får vi... Nej, jag antar att vi får det från trä då. Kalla mig galen, men jag kommer 200 IQ gissa här igen. Alltså. Oj, okej, vi kan ju bränsa så här 7 träd samt... Oj, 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 vad mycket träd på samtidigt. Det är inget så här Minecraft, du står och boxar på träd med en hand liksom och bara få ett trä i gången. Okej, nej men vi rensar ju sönder där. Det jag gillar, det känns så här, jag får så här Minecraft-känsla, men det är som att vi har ett helt nytt lager när vi har en mech liksom. Oj nej, nu väger vi för mycket, overencumbered. Jaha, okej, så vi går långsammare, eller build workshop shed, kan vi bygga? Vi har 55 av 24 trä. Okej, select. Och så får vi välja vart vi ska ha den, eller? Hur är byggsystemet i det här då? Vi kan rotera. Ja, den verkar snappa. Free mode. Ja, då verkar den inte snappa riktigt. Jo, kanske. Okej, men sätt den i hörnan här lite mysigt. Build. Är den här igång, eller? Cancel. Vi har fått bygga. Måste vi... Okej, här. Add. Ah, okej, så att man bygger inte så jättemycket. Man bara trycker dit den liksom. Okej. Build an oil presser inside a shed. Här, och vi har nog med sten för det. Select. Kan du sätta den där? Hallå, det var ju nice. Jag gillar det. Okej, kan vi bygga upp AdMax? Oil presser. Craft any oil. Menyerna var inte jättesnygga. Jag ska inte ljuga. Menyerna får hoppas att de jobbar lite på. Det såg inte så jätteinbjudande. Typ lite så här rörigt bara. Vi får se. De förhoppningsvis fick som till det sen ifall de är bara early access liksom. Plant oil select. 30 sekunder tar det att göra den. Vad använder vi det till då? En oil made from plant material. Alltså hur mycket plantor som helst. Vi kan göra massa. Used in assembler. Fodder oven. Fuck, vi använder för att göra typ facklor och grejer. Det verkar som att man använder mycket alltså. Okej, jag ska bara chilla på de här då. Kan vi bygga... Oj, nu håller solen på nu. Kan vi bygga något annat eller? Här då. Mailbox. Small plot. Kan vi bygga en brasa? Cozy camper. Det kan vi. Vi behöver 6 sten dock. Kan vi ta den här stenen här då? Jag gillar det här. Det här var nice. Okej, stone, vi har 5. Kan vi rensa den här? Jag tror den här högersving, alltså så här boxningsgrejen, var bättre mot sten. Den här kollar vi ju 2 attacker. Den här attacken var ju tydligen bättre mot typ trä och sånt. Ja, ni ser. Så man får välja vilken attack man använder när. Okej, campfire. Build. Sitter den här i marken? Den ser ut som den sitter typ under allting. Ja. AdMax. Okej. Det där gav inte så mycket ljus som jag trodde, men lite mysigt i alla fall. Kommer vi kunna åka till den här planeten sen, tror ni, eller? Nej, det känns som det är bara kuliss, eller hur? Det känns som att den planeten vi är på den vi är på, liksom. Jag tror inte man kommer kunna åka runt så mycket. Okej, plant oil. Build a place to sleep. Catch some Z's. Okej, sen när de sakerna är klara härifrån så bara ploppar de ut, eller? Så att den där är klar, ni ser, den där är klar om alldeles strax. Låt oss vänta, låt oss ta en liten meditativ stund medan vi väntar på att den ska bli klar. Okej, andas. Nu så. Och bara ploppar de ut, okej. Födsel of oil. Build a place to sleep. Vart har vi... Jag måste säga, men jag tycker menyn är lite fula alltså. Den här menyn vi ser nu, jag är inte såld på den för att vara ärlig. Okej, man ser den här gula grejen där uppe vart vi har... Vilken meny vi är på. Okej, så att sov, storage box, small tent. Men det måste ju vara tält, eller hur vi ska bygga. Oj, oj, oj. Det där är det fattigaste tältet jag har sett. Varför är det så... Varför är det för konstig skala då? För kolla, shedden, gigantiskt. Man tänker, men det där ser bra. Sätt så här liten fireplace. Och vårt tält, vad är det för myrtält vi bygger liksom? Kom igen, AdMax. Det är jättelitet. Okej, okay, go to sleep to start a new day. Ja, jag måste säga, det var inte lika mysigt på natten. Det måste se lite sämre. Okej, okay, kan vi sova eller? You have a chance to find effects. Build decorations. Ja, vi kan uppgradera mysfaktorn på tältet. För då kan vi få typ olika så här bonus och grejer. Okej, men vi sover då. Det stod day 2. Yeah. Okej, det här känns bra. Vår första natt alltså. Men alltså, förlåt. Hur fattigt är vårt tält? Varför är det så litet?
The best looking ride in the frontier for sure. Okej, så att vi håller på att bygga upp vår bas typ då. Ska vi gå, vår oljegrej här håller på att fixa och ha sig. Vi drar vidare, vänta här, plocka upp vår dammsugare. Så kan vi suga upp de här grejerna, eller hur? Vad är det för någonting? Är det en sån här bär typ? Alltså jag måste, jag tror verkligen man kan vara. För det stod någonting där innan typ så här, alla, det verkade vara som typ i Minecraft när alla måste sova samtidigt. Så när vi skulle gå och lägga oss där att det stod typ så här waiting for players to sleep eller något sånt. Det verkade, ja men det verkar vara som typ i Minecraft. Jag tror, jag är 95% säker på att man kan vara fler när man spelar här alltså. Jo, nej men det kan man. Det är inte solospel, man kan vara fler alltså. Så jag vet att vi borde lätt, jag ska ha LAN med Gabby snart alltså. Så att vi kanske, det här kommer ju vara ett spel vi ska testa under LANet alltså. Det var väldigt litet att ladda ner också, så det var ingen så här projekt att ladda ner det. Så att, nej men det ska vi ska lätt lira det här, det här var ju nice. Jag tror det känns som ett så här nice spel att spela tillsammans också. Kan vi ta den här eller? Funkar det? Resource discovered, blue flower bed, okej, vi kan göra blomsängar med. Restore pine heights, mission, är det här något, kommer det bli vev nu eller? Det här känns lite läskigt, det är slime här. Irrigation hose, någon sån här Ghostbusters-verktyg det här då. Okej, the irrigation hose waters plants and removes noxious slime. Ah, okej, så det här är vatten. Kolla, vi har vår vattenkanon där nere. Nu ser vi att vattnet håller på att ta slut. Okej, så vi förvandlar. Men varför, vad är det för problemet med slime då? Är vi gillar inte slime eller? Eller vadå då? Är det bara så här to restore a region. Okej, så att slimet är typ, ah, kolla, slimet är dödat den här regionen. Jag fattar. It was a lot closer and would sustain Earth's population at least for a while. Man sa någon mars där. Hon sa någonting att vi hade övergett det. Okej, kan vi suga upp med den här? Nej, vi måste byta till dammsugaren. Alltså det här är så flummigt det här spelet. Alltså vi suger upp vatten med en dammsugare medan vi sitter i en megarobot för att sen spruta det på slime med more Ghostbusters-verktyg. Det är flummigt men man bara så här, man bara go with the flow. Har vi inget, no ammo? Är jag dum i huvudet eller? Sök inte upp massa vatten precis. Water, alltså okej, vi hade fel. Så. Okej, okay. 20% restored. Så vi behöver hur mycket. Alltså vi kommer ju vara tvungna att dammsuga upp hela stället. Jag känner mig på riktigt som en Ghostbuster. Det här är, det är samma grej alltså. Hallå, jag såg ni, de släppte någon Ghostbuster-film typ såhär något år sedan, två, tre år sedan. Och såhär ny version av den. Den var sevärd, den hade fett bra CGI. Det var den senaste, de ska släppa en ny Ghostbuster-film typ nu i april. Så att de kommer släppa en typ trilogi av såhär nya liksom. Men jag måste säga, den var nice den jag såg. Stain removal, remove 10 noxious slimes. Jag tror achievement-listan i det här spelet inte var så svår alltså. Det är typ så här, plant 100 seeds, vi har plant 500 seeds, plant 1000 seeds. Det verkade, hur många var det som hade den här? 4% av spelarna hade den. Remove 300 noxious weeds. Jag såg att det var många som har kört där och jagat 1000 gamerscore på det. Så att jag tror vi också ska göra samma faktiskt. Feed an animal for the first time. Feed 50 animals. Restore a region. Men det är det vi håller på att göra nu då. Vi håller på att rädda upp den här. Spray water at another player. Ja, multiplayer confirmed. Get an upgrade at the upgrade depot. Restore all regions in Outset Grasslands. 100 gamerscore. Jag tror att det var ett lätt gamerscore-lista på det här alltså. Det är nice om man bara kan säga jaga igenom för 1000 gamerscore. Kan vi suga upp med vatten med dammsugaren eller? Okej. Okay. All right, så vi har 37% nu så vi behöver bli av med allt slime. Ja, men jag tar och köttar på och försöker rensa så mycket jag kan då. Jag vet inte om jag gör det snabbaste sättet möjligt, vad det finns något bättre sätt att göra det än att bara gå runt och hämta vatten och sen individuellt spraya på slimen eller hur man ska göra, men vi köttar. Oops. Jag vet inte, jag håller på att hoppa runt och leta efter den här slimen där. Jag tror jag, whoopsie, jag tror jag kan ramla. Kan jag flippa upp den eller? Enter. Okej, sådär, så du fortsätter. Jag vet inte, jag råkade hoppa över någon stel också. Man kan tydligen välta med mecken, då vet vi det. Jag håller på att leta efter en slime, jag vet inte riktigt vart de är. Jag har tagit 67%, alltså jag hittar inga fler. Så att jag får hoppas att det är nu, så att det är mitt på dagen. Men jag vet inte att det ska bli natt, alltså. Jag vet inte ifall det kommer zombies och grejer. Jag får inte den känslan, alltså, men kanske. This old thing caught your eye, huh? It's an ancient megastructure. No way to tell what it was built for. Maybe it's just a cool huge art installation. Either way, it's no matter now. For all intents and purposes, oj, it's just another mountain. Okej, jag råkar trilla igen. Okej, så vad sa han? Det är någon megastructure för någon ancient civilisation. Ja, det låter coolt. Vad är det för någon strange rocks? Alltså jag är egentligen ute och letar. Kan hoppa in i micken kanske lättare. Jag är egentligen spikes are required.
Analyze artifact. Jag är egentligen ute och letar efter slime, men jag hamnar på någon sidospår här. Artifacts, en av nio. Okej, så är det en hemlig objekt typ eller? Okej, jag är på jakt med min dammsugare. Jag letar efter slime alltså. Jag tror jag hittat sista stället. Jag ska suga upp lite vatten här. Hitta till vattenfall, och bredvid vattenfallet så låg det en massa slime. Så vi får se vad som händer, för vi återställer regionen nu då. 90%, så Pine Heights borde ju bli region restored. Okej, nu är allt borta. Environmentalist. Jaha, kolla, okej. Okej. Telling them this was it. A new home for humanity. There just might be hope for this planet yet. Okej, så att säga att vi hittat ett område på den här planeten som är så här obobart eller så här, vi kan inte, alltså ni fattar, helt så här mördat. Alltså så här, det ser ut som Mars. Då vet vi att vi kan ta bort den här slimen och rädda upp det. För kolla, nu är det ju värsta megaskogen och allting här. Gud vad nice. Jag röstar på att vi drar tillbaka vår bas förresten. Det är sent på natten nu. Är det här någonting coolt eller? Spike sa, jag vet inte om det kommer, är det Spike sa upgrade? Jaha, vi behöver en uppgradering på vår Spike sa för att kunna ta bort det där. Sådär gillar jag att uppgradera och ha oss. Det här är någon zombie eller? Är det här ser typ gulliga ut ju. Tjena. Swift plume. Sharing is caring, build fodder oven. Jaha, ska jag göra mat till dem eller något? Okej, jag tror inte, för det känns som nu ändå natt, alltså ifall det skulle komma zombies så skulle vi komma nu lite. Jag tror att det här nog är lite mer peaceful alltså. Det känns inte som att det är så vevigt liksom. Small tent, hur var det vi i sådär sleep? Okej. Det såg ni, waiting for other players to go to sleep. Region restored, nu ser vi hur det ser ut där. Ja men se prat. Där har vi någonting vi kan farma ser ut som. Ja, kolla, vi har mineraler och grejer. Jag gillar det här alltså. Det är ett riktigt terapispel också. Vad är det där? Typ vattendroppar över... Kan vi komma in där på något sätt eller? 2/10 eller något typ blåsa. Nu är det 3/10. Jag vet inte vad det var 10, men okej. Okay. Det där var någonting... Ja, det ser bra ut. Okej. Jo, men det där är absolut. Den där dörren kommer ju öppnas när vi har gjort... Jag vet inte ifall det var när vi tog ifrån alla regioner som dörren öppnas. Ifall det var någon endgame-grej eller jag vet inte. Det här var cool. Alltså jag vet inte, förlåt. Mina första intryck på spelet, jag gillar det. Det är väldigt terapispel. Ni hör musiken, det är nice. Det känns så här. Det var mysigt. Väldigt mysigt. Jag är nyfiken. Det är nog inte så här. Det är inte spelet du ska spela ifall du vill ha det mest spännande spelet. Och det är ingen skräckspel. Låt oss säga så. Det är ingen skräckspel alltså. Det är ett terapispel. Seed shooter, öppna upp det här då. Vad får vi för verktyg nu? The seed shooter plants seeds in mounds. Build small plot. Okej, nu ska vi börja farma. Okej, nu händer det. Alltså, build fodder oven. Build small plot. Just think about the thousands of people who initially came to the frontier. Taking a chance on this one. Would you look at that? Okej. My scatters were flying. Vad händer? Lola? Ja, är det någon annan här då? Dolores. And I'm your friendly neighborhood merchant. Ah, kan vi shoppa eller? To my trading route. Catch me there if you need anything. Ja, okej, så vi har någon rymd alien som är ute på shopping semester alltså. Okej, så vi kan handla och trada med henne eller? Visst var det hon sa? Okej, vi behöver build merchant landing. Jaha. Vi ska bygga någonting så att hon kan landa eller? Är det där den? Då behöver vi red crystal och aluminium rod. Okej, så att det är aluminium som var det vi såg där borta i den här cutscenen. Så vi behöver hitta någonting så vi kan samla aluminium. Och så kan vi bygga en sån här merchant landing. Så då kan hon landa så kan vi trada med henne. Alltså det här spelet, jag tycker det här är... Jag gillar den här typen av spel alltså. Speciellt i början, för du är man så här nyfiken på allt. Jag älskar den perioden sådana här spel. Man är så här nyfiken, man undrar allting. Så här, man vet inte hur allting funkar riktigt. Man bara uppgraderar och lära sig nya grejer. Jag tycker den perioden är fett nice. För typ när jag och Gabby suttit och spelat så här Lego Fortnite. Alltså vi har haft det så kul. Det har varit riktigt så här bra spel. Alltså bra spel att spela med sin partner liksom. Alltså verkligen. Det här känns också som ett bra spel att spela med sin partner alltså. Nej, jag ska dränga Gabby där. Jag vet att de kommer älska det. Okej, men vi ska bygga en fodder oven. Eller vi bygger med en smal plott. Vi behöver lite trä. Eller hur? För vi får bygga en smal plott. Då kan vi plantera, använda vår nya seed shooter. Låt oss bara rensa lite trä här då. Är inte det här lite hemskt? Ni vet ju Avatar när alla... När militären eller alla vet det? Jordfolket liksom. Alla från Tellus kommer till... Ja men till avatarplaneten, och det är bara första som händer att det kommer in sådana här megarobotar som bara börjar skiffla regnskog och grejer. Det där är ju vi nu. Vi har landat på den här planeten och vi är bara all your base are mine.
här är ju hemskt. Åh gud, vi bara skifflar skog. Förlåt, det känns inte bra alltså. Oh, ja, det. Och allra mest på stackars alienfåglar där bara går runt där och chillar och betar. Vi behöver ta och skiffla skog och ska bygga liksom plankgrejer nu. Rotate. Okej, vi kan inte bygga innan. Vi bygger inte ett område här ute då. Här då. Construct. Kan vi sätta ihop dem här där? Man vill ha två bredvid varandra. Kan man snappa dem? Man har snap mode. Man kan det. Ja, men perfekt. Snappa dem sådär då. Blocked. Jaha, rest in peace. Okej, vi har gjort två stycken då. Add. Okej, så antingen så trycker man till allting en för en. Oh, eller så bara håller man in. Okej, så det här var det första jord. Plant your first seed. Okej. Och då är det polyberry seeds. Är de enda vi har, eller? Ja, ni ser, vi kan bläddra mellan, men vi har bara polyberry seeds. Hur gjorde vi för att skjuta då? Skojar, vad satisfying. Oh, jag missade ju sönder. Ballistic agriculture. Plant your first seed. Ja, det är inget, det är lite aggressivt. Det var för att skjuta ut dem. Seeds need water to grow. Ska jag oh my god, det här är terapi. Ska jag vattna mina blommor? Åh. Oh, det här känns bra. Alltså, det här är satisfying. Okej. Okej. Det här är bästa spelet, ja. Det här är bästa spelet någonsin. Polyberry. Nice. Okej, så att de här håller på att växa nu eller? Oh my lord. Okej, vänta, vi behöver mer vatten. Vi behöver mer, men jag vet att jag vatten är borta. Dra bort hit. Fram med dammsugaren. Fram med dammsugaren, gott folk. Kan vi suga härifrån eller? Nej, vi behöver vara närmare. Akta så inte trillar ner i vattnet och bara tokdör. Oh my god. Oh my god. Jaha. Vad hände? Gick det bra? Det där var ju... Okej, all min terapi jag fick. Min stressnivå gick upp 2000 igen. Oj, man kan vara i third person. Hur gjorde vi det? Oj, det var ju nice att vara third person så här. Ah, jag vet inte hur vi gjorde. Men kolla, det var ju perfekt att vi... Vänta, har vi lampor? Vi har ju lampor på, vi har ju hellyse. Vi har ju hellyse på den här rackaren. Okej. Nej, vad jag gillar det här spelet. Jag, hur länge har du spelat? En halvtimme eller? Jag tycker jätte... Vänta, jag fel fram med vatten. Jag tycker jättemycket... Oj, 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 det här är loose cannon alltså. Jag har ingen bra slangkontroll, sådär. Är den där igång nu eller? Build fodder oven. Så att vi har small plot, vi kan bygga en till. Hur gör jag för att snappa den? Kan inte bara sätta den bredvid? Hello? Sådär. Och sen en där. Alltså jag vet inte vad jag bygger just nu. Jag ber om ursäkt. Det ser ut som katastrof där. Ska jag sätta den bredvid? Ah, men nej, nej, kolla. Allt. Jag ska, det ser inte alltid ut som katastrof. Det ser bra ut. Då blockt. Kan jag inte bygga där? Nej, men det förstör jag. Ah, vänta. Det ligger redan där. Okej. Hur bygger vi klart? Har vi nog att bygga klart dem då? Jo, det tror jag. Wood. Vi behöver mer trä. Jag behöver skiffla mer regnskog, mina vänner. Okej, mot skiffelfabriken. Let's go. Det här är så hemskt. Okej, fram med skifflan. Är ni redo eller? Är ni redo att bara skiffla loss? Okej. Ja då. Är det några ekorrar som bor här? Sucks to be you, bro. Du kommer fram med punchen. Det här är så tragiskt. Okej, jag skickar inte det här till detta, vad är det? Greenpeace. Låt inte Greta Thunberg se det här alltså. Det är allt jag säger. Men så här, green tree, det spelar ingen roll alltså. 1000 år gammalt, du ska skifflas. Large bush spelar ingen roll, du åker med på köpet när vi tar den här trädet. Det finns olika sorter här, någon så här avatar-rosa träd. Spelar ingen roll ifall det är någon så här mother tree, det ska skifflas också. Plocka ju, jag måste glömma, jag får inte se till att, jag ska inte vaska någonting dock. Vi ska ändå vara, vi må skiffla regnskog, men vi ska i alla fall... Vi ska i alla fall använda det. Vi ska inte vara några vaskare alltså. All right. Hur många ekorrar strök med där? Det vill vi inte ens tänka på. Ta och plantera, bygga. Alltså det här är det bästa spelet jag spelat i mitt liv. Oj, vad hände? Oops, jag råkade upp. Oj, vad små vi är. Okej, så att det är därför. Så att tälten är inte så små egentligen. Det är bara vi som är jättesmå. Okej, så att okej, nu ser tältet helt plötsligt mycket bättre ut. Så jag tar tillbaka allt taskigt jag sa om tältet. Jag ber om ursäkt tältet. Oj, du ser de här gigantiska ut. Jag känner mig som en myra. Jag gillar den grejen. Paintgun har vi. No ammo. Så vi kan skjuta med en paintgun. Okej, okay, pickaxe. Så hoppa in i vår micken. Jag känner mig liten alltså. Okej. Okay. Admax. All right. Kan vi plantera? Vi har ändå fem till. Ja, det var inte så mycket frön alltså. No ammo. Men vi kan vi vattna när vi har slut på vatten också. Okej, okay, så vi får... Nej, vänta här. Jag tog fel. Jag hade fel kanon. Okej, okay, vattna upp det vi kan då. Kan vi vattna allt även fast det inte är planterat förresten? Blir det vattnat för framtida bruk också då liksom? Fattar du vad jag menar? Sådär då. Nu är det vattnat så mycket vi kan. Jag måste säga. Jag tycker det känns som en bra start. Vi har våra frögrejer här då. Vi har vårt tält. Vi har
Vi har vår lilla minifabrik här. Vi kan build fodder oven. Har vi så vi kan bygga en sån då? Storage box. Small tent. Och vi kan bygga en tvättkorg, en clothesline. Vi kan bygga staket. Torch. Ja, ja, ja. Sätt en liten fackla här bredvid. Sätt den typ där då. Build. Är den klar nu? Åh, mysigt. Mysfaktor. Okej. Kan vi bygga blue flower bed? Oj, den är jätteliten ju. Ska vi bygga den här bredvid eller? Vi sätter den här bredvid sådär då. Perfekt. Hur ser det ut nu då? Ja, mysigt. Okej, alltså mysfaktor. Ja, men det stod ju vi skulle få upp med mysfaktor för att det skulle bli bra grejer. Fodder oven. Då behöver vi lite sten, men sen så kan vi göra en sån. Låt oss fixa lite sten. Är det här sten vi kan ta eller? Spike saw. Okej, så där. Byggarbetsplats. Complete. Alltså det här stället, när vi är klara med det, alltså det kommer, ni kommer inte att känna igen den här planeten. Den här stackars planeten kommer att ångra att vi kraschlandar här, alltså. Vi kommer att ha så stor farm uppbyggd, vi kommer att ha skiffrat så mycket skog, det kommer se. Men vi ska vara snälla mot kära kompis, vi ska inte slakta några sådana, vi kör veggo lifestyle alltså. Okej, fodder oven. Är den här jätteliten eller ser den här cool ut liksom, är en bra storlek? Nej men där är jag above average. Okej, build. Och så add max. Okej, nu har vi en liten sån. Craft fodder in the fodder oven. Basic fodder, då behöver vi plant fiber och lite olja. Vi bygger så mycket vi kan. Nu är det igång. Okej, feed an animal. Okej, så vi kan mata djuren. Så att det är det vi bygger. Vi bygger en sån så vi kan mata djuren. Vad mysigt. Ta godnatta så att vi sover en timme eller någonting. Så vi är igång igen. En liten timme. Sover till dag 4. Okej, men hallå, jag ska inte ljuga. Det här spelet, mina första intryck. Mycket. Åh, kolla våra plantor har växt. Åh, vad nice. Kan vi, vad är det vi tar? Tar vi vacuum harvest det blir då? Åh. Kom igen. Funkar det här? Är de inte, de kanske inte är mogna. Jag tror inte att de är mogna. Vi ska ju inte såga dem, va? Det känns ju. Nej, det ska vi inte göra. De är nog inte klara. Okej, skjuta ut en sån där igen. Så, bort med, hoppas jag sköt han rätt. Okej, så att de är nog inte, så att de är på gång. Men jag tror inte att de är klara, eller hur? För vi kan inte dammsuga upp dem. Det måste ju vara dammsugen vi ska använda, eller hur? Ni ser, de åker liksom inte upp. Så att de är väl inte klara, men de håller på. Oj, vad är det här för något? Det växer ogräs, eller? Oj, naughty, naughty! Okej, vi har grov ogräs som. Vi fixar det här sen, mina vänner. Jag ska inte ljuga, jag tycker jättemycket om det här spelet. Än så länge så känns det fett bra. Väldigt trevligt, väldigt mysigt. Det känns kul. Alltså så här, jag är typ taggad på att spela vidare. Jag har jättebra första intryck. Väldigt terapi, väldigt relaxing alltså. Efter att ha suttit och crankat 90s i Fortnite så kan du hoppa in och spela här liksom. Eller när du suttit och kört Nürburgring i Forza så kan du hoppa in och köra lite sånt här. Jag tyckte om det. Jag kommer spela mer här. Vi får se vad vi kanske gör någon video lite senare. Jag ska försöka dra med Gabby på det här. Så att nästa gång vi ses, om vi gör en till video, då får ni lämna like alltså, och se när vi ser det. Men då ser vi till att jag byggt upp den här farmen lite mer. Ta och rensa bort de här stenarna, kanske utöka här. Kanske bygga ett staket. Vi får se vad nästa avsnitt håller för oss, men tack så jättemycket för att ni kollat, det har varit jättekul. Världens tack till Xbox också som släppte den här kontrollen så vi spelar. Den var fet, kolla. Riktigt, riktigt nice. Den har varit jätteskön att lyda med också här. Det tog mig 2 sekunder att sätta upp det. Jag kopplade trycket här och sen på Xbox och så var den synkad liksom, klappat och klart. Fett nice, den här kontrollen finns ute nu. Spelet finns på Game Pass. Jag tycker jättemycket om det, Lightyear Frontier. Bra spel. Hörrni, vi syns och hörs, ta hand om er. Hej då.